Vallentuna växer ju historiskt sett den senaste 10-årsperioden med ungefär 1% per år. Nu finns det väl vissa som tror att den här kommer att fördubblas. Än så länge har det inte hänt, men i kommunens tillväxtplaner så räknar man med det dubbla för nästa 10-årsperiod. Men vi ligger nu på 1% tillväxt, vilket vi har gjort ett bra tag. Naturligtvis så påverkar det vår affär. Ju fler som flyttar in, desto mer intäkter kommer vi få. Dels har vi en anslutningsintäkt på elnätet och en periodisk kostnad på elnätet. De som köper el av oss, det behöver inte tvunget vara lokalt, utan vi har ju kunder överallt i hela landet. Så att det är klart, fler kunder är alltid bra. I princip så investerar vi i tre olika saker. Dels så bygger vi ju elnät. Där har den här kostnaden, förra året låg på 12 miljoner ungefär. Jag tror den nivån, give or take, är vad vi kan förvänta oss under de närmaste åren också. Brasklappen är väl där om det skulle bli någon större utbyggnad. Det har ju varit spekulation om man ska bygga ett nytt köpområde inne i, som heter Rosenkälla, som ligger inom vårt nätområde. Och då klart, händer en sån grej så kan det bli väldigt mycket mer. Så elnät, 12 miljoner, lite mer i år. Utöver det så investerar vi i en bredbandsverksamhet. I år kommer vi investera ungefär 8 miljoner där. Och just nu växer bredband väldigt mycket överallt i hela landet. Så att där finns ju möjlighet att investera både mer och mindre. Det är väl själv om man vill lägga ribban. Ja, väldigt enkelt, mer intäkter. Det är ju så att det finns ju det är ett myndighetsbeslut som reglerar hur mycket vi får ta betalt. Nu har vi överklagat. Den ligger i förvaltningsrätten just nu. Vi får väl se hur det går. Vi tycker vi har ett jättebra och starkt case. Men det är ju osvuret är nog bäst. Sen tror jag också man ska tänka på att även om vi skulle vinna här och så blir andra beslut här i framtiden. Så att, och vice versa naturligtvis. Skulle vi förlora här så blir det andra beslut i framtiden. Så att elnätsverksamheten är väldigt beroende av vad myndigheten bestämmer. Vi kan ta intäkten. Innan hade vi ju både vårt elnät och entreprenadrörelsen i vårt moderbolag. De två verksamheterna bröt vi ut i två olika nya bolag här på det här året. Så att nu har elnätsbolaget äger nätet och köper tjänsterna som vi behöver för att hålla det igång. Och entreprenadbolaget säljer den tjänsten. Än så länge kan man väl säga att vi egentligen bara skapat förutsättningarna för att kunna driva en förbättring och förändring. Vi är på väg, just nu söker vi en chef för entreprenadaffären. Så jag hoppas kunna få in här om inte allt för lång tid. Och det blir naturligtvis, vi tror vi kan utveckla den affären. Både på kostnadssidan med bättre produktivitet, men också på intäktssidan på att ta affärer utanför vårt eget behov. Det har med elhandelsverksamheten att göra för att när vi säljer kundavtal så köper vi också motsvarande volym energi. Och det betyder att vi ligger alltså på en kontraktsportfölj som sträcker sig flera år bort i tiden. Och den ligger ju på vår balansräkning förstås och då värderar vi den eftersom vi redovisar enligt IFRS. Och då den värderas vid varje enskilt tillfälle och de priserna kan ju gå både upp och ner. Så att värderingen där kan slå väldigt mycket från en period till en annan.